Okay, here we have a Nissan GTR, 530 horsepower. Och jag kan ju ta upp den här rutan sen när vi väl gasar, så du inte tänker på det. Ja, du sköter det. Ja, jag sköter det. And it's the front cats that are gone, or is it the rear cats? Rear cats. Mid-pipe. Okay, mid-pipe. Okay, mid-pipe. It's RS 4.0. Köra mot...